Okay, den här är ju faktorisering. Vi har ju a upphöjt till 2 minus 2ab plus b upphöjt till 2 är exakt samma som a minus b parentes kvadrat eller a upphöjt till 2 plus 2ab plus b upphöjt till 2 är exakt samma som a plus b parentes kvadrat. Okej, okay. Om vi tittar på a där nu då, så har vi har ju 2xy, alltså det här är a, det här är b. Så har vi a upphöjt till 2, har vi b upphöjt till 2 där, och sen vi har 2 där redan. Så det betyder, i a, så har vi, svaret blir a plus b, parentes, nej, förlåt. Här vi x plus y parentes kvadrat. Okej, okay, ska vi titta på b. Så har vi, den här är ju a. Den här är b. Därför, den här är ju b upphöjt till 2 och det är ju a upphöjt till 2. Sen vi har negativ 2 där. Det betyder, det skulle se ut som den här första här. Så i b kan vi skriva p minus, vart är vi? Vart blir x då? Parentes i kvadrat.